I den här uppgiften så har jag två stycken mängder som är givna. Och frågan är då, är det sant att mängden A har dubbelt så många delmängder som mängden B? Och jag ska motivera mitt svar. Jag tittar här på mängden A som är då alla positiva udda heltal mindre än 10. Så jag kan ta och räkna upp de här heltalen då. Så det är detsamma som talet 1, 3, 5, 7 och 9. Den här mängden B, alla positiva jämna heltal mindre än 10. Det är då talet 2, 4, 6, 8. 10 får inte vara med. Så antalet element i den här mängden, det är detsamma som 5. Och här har vi antal element lika med 4. Så antal delmängder är alltså 2 upphöjt till 5 här. Och antal ska det stå där. Antal delmängder blir 2 upphöjt till 4 där. Och frågan var då, är det sant att A har dubbelt så många delmängder som B? Så vi kan ju titta då genom att ta antalet delmängder som 2 har, eller som A har, som är 2 upphöjt till 5, och dela med 2 upphöjt till 4, så får vi lika med 2. Så svar, ja, det stämmer. Och tycker man att det här blev konstigt att skriva, så kan man ju tänka sig att man räknar ut 2 upphöjt till 5, det är detsamma som 32. Och 2 upphöjt till 4 är detsamma som 16. Och 32 genom 16, det är lika med 2, alltså samma slutsats. Ja, det stämmer.